kring Vasa, där nästan alla pratar svenska. Och därför har vi en orkester från den trakten idag, Vasa i Finland. De heter Tommy, så här kommer Som en vårnatt. Ja, som en vårnatt, ljus och varm, med luften fylld av nyväckt liv, som skovens rop neve mot ljud, eller lärkans jublande sång. Så kan känslor tolkas, det vi har för varann. Så länge vi lever, både du och jag, ska vi sätta värde och respektera varann, för det vi är och den kärlek som vi har. Som en vårnatt, ljus och varm, med luften fylld av nyväckt liv, som skovens rop med vemod ljud, eller lärkans jublande sång. Som årstider växlar, så gör livet ibland. När allting är lugnt, vi så gärna då tror att inget kan hända, sånt andra drabbas av. Men ingen vet hur vår morgondag ser ut. Ja, som en vårnatt, ljus och varm, med luften fylld av nyväckt liv, som skovens rop med vemod ljud, eller lärkans jublande. Ja, Tommys orkester Som en vårnatt. Hans Martin var sångare, och det är han och hans fru som har skrivit både text och musik till den här. Tack för det.